Skicklare kanske den andra. Eh, men ofta så har de, de, har de bäst ekonomi bakom sig och de bästa spelarna eh, med sig. Som José Mourinho, eh, jag menar, Pep Guardiola, naturligtvis. Eh, Fantastiskt. Jag gillar Diego Simeone, med eh, ändå hur, hur han har fått en sån utveckling med Atletico Madrid och, och hur man jobbar. Men, men jag menar, det finns ju så många som är jätteskickliga och jätteduktiga. Men Samtidigt får man till och glömma bort att de som är kändast i världen är ju oftast de som har med, med har det bästa materialet också. Så att, jag menar, bara i Sverige finns det säkert suveränt duktiga tränare och jättemånga där. Så att, jag har ju arbetat som spelare med fantastiskt duktiga tränare som, som jag hade. Tommy Söderberg, Stuart Baxter, Hasse Backe, Erik Hamrén. De är ju alla duktiga på sitt sätt.